Men vad är det med den nu då? Svänger ut mot buskarna. Aj, rakt in i trädet. Ja, det var då inte meningen. Jag får plocka upp hatten och paraplyt och glasögon och pendeln. Jaha, så där ja. Ja, då är det bara att leta vidare då. Det där ser konstigt ut. Vad kan det vara här bland buskarna? Nej, men titta, vad är det där? En armring. Det var ju den där mumiens armring. Hur har den hamnat här? Vad fin den är. Säkert av guld. Jag tar den på mig och behåller den. Den är verkligen snygg. Dessutom klädsam. Var är Kalkyl någonstans? Ja, han sa att han skulle gå ut i parken. Ska vi gå ut och hämta honom? Ja, gör vi. Undrar var han håller hus. Han sa ju att han skulle gå ut i parken. Kalkyl! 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 Ja, det lönar sig inte. Han hör ju ingenting i alla fall. Ja, men man gömmer sig den rackaren. Parken är inte så stor som han bara kan försvinna. Kalkyl! Kapten! Titta där uppe på trädstammen. Ett blodigt handavtryck. Vad ska det betyda? Vem kan ha satt dit det? Banditen i natt förstås. Det var därför vi inte hittade honom. Han var sårad och jagad. Och visste inte var han skulle gömma sig, så han klättrar upp i trädet här. Tänk om han fortfarande sitter där uppe. Det kan ju finnas en chans. Jag klättrar upp och tittar efter. Ja, men ta det lugnt. Är försiktigt. Ta min pistol. Ja, det kanske är bäst. Ser du någonting där uppe? Nej, det finns ingen här uppe. Jag kommer ner igen. Men kapten! Ja? Titta där nere till höger. Nej, mer till höger. Ännu mer. Va? Ser du där? Ett paraply. Kalkyls paraply. Ja, det är väl hans. Ja, visst är det det. Jag undrar varför det ligger här, ja. Titta här då. Gräset är alldeles nedtrampat. Och buskarna har avbrutna kvistar. Det har varit ett slagsmål här. Slagsmål med Kalkyl? Det kan inte vara möjligt. Nej, kanske inte. Men har han blivit överfallen så har han väl försvarat sig. Jag tror att jag fattar vad som hände. Banditen var kvar i trädet och Kalkyl kom hit. Och boven hoppar ner. Men varför i hela världen skulle han anfalla Kalkyl? Ja, det vet jag inte. Det förstår jag inte. Allt jag vet är att Kalkyl är borta och att vi måste försöka hitta honom. Milo! Milo!